Hur blir du godkänd på Tala och samtala, kurs D? Vid det muntliga testet på kurs D testas du på att tala. Det innebär att du talar om något på egen hand. Du testas också på att samtala och då har du en dialog med en annan person. Helhetsbedömning. Bedömningen består av 2 delar, där man i den första delen tittar på helheten. Hur genomför deltagaren uppgiften? Då tittar lärarna på hur du anpassar ditt språk till uppgiften du får, innehållet i din berättelse, hur begripligt ditt tal är, dina strategier för att förbättra kommunikationen och hur du interagerar med din samtalspartner. Tala. När du talar själv får du ett ämne som du ska tala om i några minuter. Du får en kort stund på dig att fundera och sen ska du förmedla dina tankar gällande ämnet och kanske berätta lite om dina egna erfarenheter. Ämnet kan vara studier, familj, hälsa, bostadsområde, semester, relationer, yrkesliv och arbetsmiljö, samhällsliv, teknik, sociala medier, kollektivtrafik, barnuppfostran eller något helt annat. Detta innebär att du behöver ha ett stort ordförråd för att klara talauppgiften på kurs D. Du kanske ska berätta lite om dina egna erfarenheter gällande ämnet. Till exempel när det handlar om studier. När jag var liten brukade jag inte vara så intresserad av att plugga, men nu förstår jag hur viktigt det är. Du ska kunna uttrycka din åsikt. Till exempel när det handlar om relationer. Jag tycker att det är viktigt att hålla kontakten med familjen, även om man bor långt ifrån varandra. Det finns fler sätt att uttrycka att något är viktigt. Det är viktigt att äta hälsosamt. Att sova mycket är viktigt om man vill bli gammal, men jag tycker att det är viktigare att äta nyttig mat. Du kan uttrycka din åsikt med olika ord. Jag anser att det är viktigt att träna. Jag tror att det är bättre att äta rätt än att träna mycket. Jag tänker att man måste känna efter själv vad som är bäst. Min åsikt är att det är bra att vila. Samtala. När du samtalar med en samtalspartner bedöms din förmåga att inleda ett samtal. Hur du inleder samtalet beror på situationen och vilket ämne ni ska tala om. Du kan börja med att ställa en fråga. Vad tycker du att man ska göra för att ha bra hälsa? Vad är din åsikt när det gäller sociala medier? Vad tänker du om det svenska samhället? Vilka fördelar ser du med internet? Vilka nackdelar ser du med tekniken? Vad känner du är viktigast för att man ska ha en bra relation till sina barn? Vad har du för erfarenheter av träning? Du blir också bedömd på din förmåga att hålla igång samtalet. Du håller igång samtalet genom att ställa frågor och följdfrågor som leder vidare i samtalet. Följdfrågor kan fördjupa samtalet och göra så att ni förstår varandra bättre. Följdfrågor kan vara:
Vad menar du då? Hur tänker du då? Kan du förklara lite närmare vad du menar? Menar du att det är viktigare att träna än att äta nyttigt? Du ska också kunna återkoppla på ett lämpligt sätt. Till exempel, jag håller med dig till 100%. Jag håller inte riktigt med dig. Det där håller jag inte med om. Jag har en helt annan åsikt. Du ska kunna diskutera fördelar och nackdelar. Till exempel, en stor fördel med att semestra hemma är att det är billigt. En nackdel är att det tar så mycket tid att studera. Den största fördelen är att frukt är nyttigt. Du ska kunna argumentera för och emot. Vad tycker du om distansstudier? Jag tycker att det är positivt att studera på distans eftersom man slipper både restid och kostnader för resan. Dessutom kan man studera när man vill. Vad tycker du om distansstudier? Mina erfarenheter av distansstudier är ganska negativa. Man har inte så mycket kontakt med sina klasskompisar och det är också svårt att ha disciplin på egen hand. Vad tycker du om rökning? Jag tycker att det borde vara förbjudet att röka eftersom det är dyrt för samhället med vård för alla som röker. Vad tycker du om rökning? Jag är emot att förbjuda rökning. Det är upp till var och en att bestämma om de vill röka eller inte, eftersom man mest skadar sig själv. Bedömning av språket. Den andra delen av bedömningen handlar om dina grammatiska kunskaper i svenska språket och strukturen i det du berättar. Textbindning. Du ska kunna binda ihop texten på olika sätt. Sen flyttade jag till Tyskland. Dit flyttade jag 2007. Dit till Tyskland. Jag trivdes bra i Tyskland. Där bodde jag i 8 år. Där i Tyskland. Det var så kul igår. För då träffade jag min granne. Då. Igår. Sommaren 99 träffade jag min man. Det är mitt absolut bästa minne. Det. När jag träffade min man. Bussen var försenad. Och det gjorde att jag missade mötet. Det. Alltså att bussen var försenad. Jag fick problem med bilen. Och det problemet förstörde hela min dag. Det problemet. Att jag fick problem med bilen. Tidsuttryck. Du ska kunna använda olika tidsuttryck. Till exempel, när jag var ung brukade jag cykla. På den tiden bodde jag i Spanien. Efter ett tag började jag studera. Nu för tiden kör jag aldrig bil. Idiomatiska uttryck. Du ska kunna välja ett passande uttryck. Istället för att säga jag tycker likadant som du, säger du jag håller med dig. Den första meningen är rätt grammatiskt, men det är mer korrekt att säga
jag håller med dig. Istället för att säga jag försökte åka snabbt till jobbet, säger du jag skyndade mig till jobbet. Båda meningarna är rätt grammatiskt, men ordvalet är bättre i den andra meningen. Du behöver inte alltid ha rätt ordval för att bli godkänd, men du måste visa att du har ett relativt stort ordförråd. Du kan visa det genom att variera ditt språk. Använd synonymer. Arbeta, jobba, studera, plugga, koppla av, ta det lugnt, motionera, träna. Du ska börja dina meningar med annat än enbart subjekt, till exempel med bisats. Att jag får vara utomhus mycket är det bästa med mitt jobb. När det är mycket trafik tycker jag att det är svårt att njuta av en stad. Du ska kunna bygga ut dina meningar på olika sätt. Slottsskogen är en fin plats som jag älskar att åka till. Jag tycker att moderna nybyggda bostäder är bra för att de är ofta mer energisnåla än äldre bostäder. Du ska kunna binda ihop satser. Det är nyttigt att äta fisk, även om det inte är min favoriträtt. På Facebook kan man se vad alla vänner gör, vilket kan vara bra när man inte har tid att ringa och prata med dem. Du ska ha koll på vilket tempus du ska använda. Förr i tiden brukade de alltid arbeta från att de vaknade tills att de somnade. Nu är det annorlunda. Jag tycker att det vore bättre om alla jobbade hemifrån. Du ska ha koll på substantiv. Min mobil gick sönder igår. Jag tappade mobilen på marken. Jag hittade inte mina tofflor. Sen såg jag tofflorna under sängen. Du ska ha koll på böjning av adjektiv. Det minsta problemet är studierna. En liten nackdel är trafiken utanför. De små barnen är ofta högljudda. Den lilla biten kan man promenera. Uttal. För att bli godkänd på kurs D behöver du ha koll på vokaler och konsonanter. Och betoning. Du ska vara medveten om att du inte behöver tala helt felfritt för att bli godkänd på kurs D. När du talar utan att fundera helt över vad du säger så riskerar du att göra fler misstag. Men det är ändå bättre att talet flyter på än att du sitter och tänker för mycket på vad du ska säga. Jag håller tummarna för att du blir godkänd på nationella provet. Lycka till!